Körnikan i Makropodd av SEB med Johan Javeus. Nyligen valde Riksbanken att höja den svenska räntan med ytterligare en halv procentenhet till 3,5 och Trots att många upplever att vi det senaste året gått mot sämre tider med både hög inflation och stora räntehöjningar verkar vårt intresse för utlandsresor ändå vara på topp. De stora researrangörerna har under våren rapporterat om ett starkt bokningsläge. Att det blivit dyrare att resa är nog de flesta smärtsamt medvetna om. Men hur dyrt det har blivit skiljer sig naturligtvis åt beroende på var man har tänkt att åka. Dels har olika länder haft olika mycket inflation sen förra sommaren. Dels har olika länders valutor rört sig olika mycket mot vår svenska krona. När man ska uppskatta om ett resmål blivit dyrare eller billigare måste man ta hänsyn till båda de här faktorerna. Om till exempel kronan har stärks mot ett lands valuta men priserna i det landet har ökat mer än kronan har stärkts, ja, då har vår köpkraft ändå minskat. Jag har sammanställt hur kronans köpkraft har förändrats sedan i juli förra året för 36 länder. Och du kan hitta de här länderna i en tabell som finns länkad i den här podden. I toppen, som det land där vår köpkraft minskat mest, ligger Ungern. Där både de lokala priserna har ökat mycket och valutan har blivit dyrare. Tjeckien och Mexiko är andra länder som har blivit betydligt dyrare sedan förra sommaren. Nu är ju inga av de här länderna några stora sommardestinationer för oss svenskar, så det kanske inte gör så mycket. Vill man hitta något som har blivit betydligt billigare sedan förra sommaren och dessutom är ett populärt turistmål, så är Egypten bästa kandidaten. Där räcker våra kronor just nu till 25 mer än det gjorde förra sommaren. och Skälet till det är att landets valuta helt kollapsade i höstas vilket mer än väl kompenserar för att inflationen i Egypten också är hög. Av de 36 länder jag tittat på så är det faktiskt bara sju där våra kronor räcker till mer än vad de gjorde förra sommaren. Kanada och Sydafrika, liksom vårt grannland Norge, är exempel på sådana resmål. Även om skillnaderna inte är så stora. Kronan är ju på svaga nivåer mot dollarn och det är fortfarande dyrt att åka till USA. Men det har i alla fall inte blivit så mycket värre sedan i fjol. För de flesta ligger nog ändå en europasemester till något av medelhavsländerna närmast till hands. Och Där får man ta höjd för att kronan har tappat ungefär 5 mot jorden sedan i juli 2022. När vi jämför semesteralternativ i utlandet så ska vi naturligtvis inte heller glömma en viktig sak. En hemester har också blivit dyrare eftersom även våra svenska priser har stigit en hel del sedan i juli förra året. Tar man hänsyn till det så har faktiskt hela hälften av resmålen ökat mindre än att semestra på hemmaplan. Avslutningsvis så vill jag också poängtera att en sån här sammanställning inte ska tolkas allt för bokstavligt. Saker som flygpriser är ju inte med och dessutom kan naturligtvis prisutvecklingen på lokala resmål och turistorter skilja sig mycket från snittinflationen i ett helt land. Åk dit du trivs och känner att du har råd med. Det är nog det bästa rådet.